Idag handlar allt om schabloner. Schabloner kan man antingen göra med skarpell, lödkolv, sax. Man kan säkert göra det med cigarettglöd också, eller en kolbit. Man kan använda papper, man kan använda plast, man kan använda OH-plast och så vidare. Det finns massor med olika sätt att göra det. Man kan till och med köpa färdiga schabloner. Och vad är schabloner? Jo, schabloner är stenciler eller små formbara rister, pappersbitar eller någonting som man använder för att skapa mönster på sina beten. Det kan vara gäddprickar, det kan vara hjärtan, det kan vara eldsflammor och så vidare, och så vidare. Men jag tänkte visa er ett av de enklaste sätten att göra det på. Det är med en lödkolv. Och vi ska göra ett klassiskt gäddmönster. Häng med. Vad behöver man då? Jo, man behöver en lödkolv. I kiosken så har vi en speciell lödkolv med en väldigt liten spets, vilket gör att du kan göra väldigt tunna linjer. Och en av fördelarna med att använda en lödkolv när du gör schabloner, det är att du får en väldigt organisk uttryck. Det blir ganska naturligt liksom. Om man kollar exempelvis på en gädda, så kollar man på mönstren så här, de är helt random liksom. Men använder du en skarpell, då blir de ofta ganska raka. Men här blir det lätt att de blir runda och fina och härliga. Utöver då en lödkolv så behöver man lite OH-plast. Man behöver en passepartout eller en schablonram, en kniv, en häftapparat eller gem. Ja, och så kaffe emellanåt också. Varmt fan. Och lite tejp. Och så om man vill hålla på så kan man ju rita de här mönsterna innan. Men jag gillar att bara gå random. Liksom. Så nu kör vi. Enkelt sätt att fästa OH-pappret på din passepartout är med en häft. Fäster du bara så här. En där. Och så, jag gillar att spänna det så mycket det går. Då drar man bara så här, man bara spänner det. För ju mer spänd den är, desto lättare blir det att airbrusha med den. Samt desto lättare blir det att göra ditt mönster. Så trimmar vi till den här lite grann. Då, när man har gjort klart den här sen, då har du ju ditt bete så här. Så bara lägger du den emot och så airbrushar du ovanpå. Så blir det kanon. Okej, och jag tycker vi gör ett klassiskt gäddmönster här nu. Tar vi våran lödkolvspenna. Brukar jag ta bort den här grejen. Den här hållaren så att man liksom kan hålla ordentligt. För det är skönt att kunna liksom köra. Och då, ett gäddmönster är ju väldigt liksom oregelbundet i form. Så här är det liksom sky is the limit. Och det är det som är lite härligt med att göra sina egna liksom stenciler. Man får sitt eget formspråk på det. Så nu kör vi. Då trycker man bara. Nu kollar ni från båda sidor. Där kommer färgen gå rakt igenom. Och ett gäddmönster är liksom upp och ner. Lite hur som helst, det kan vara en rund. Och så kan det vara en hård, en låg, en sned, en sida. Då de här små trådarna och sånt som blir emellan, det gör inte så mycket. För de gör att det ser ännu mer levande ut liksom. Ja, nu börjar jag känna mig ganska nöjd med mönstret. Och det går ju liksom att göra egentligen vad som helst med det här. Men det här blir väldigt mycket för mig ett oregelbundet gäddmönster. Och det blir mitt personliga liksom. Och det är någonstans det som också gör att när du bygger dina beten och målar dem. Så här någonstans sätter du ditt yttersta prägel på din teknik att måla. Och det här gör det väldigt lätt. Väldigt, väldigt härligt att skapa ditt liksom uttryck i din konst eller ditt betsbyggande. Och nu kommer sanningens ögonblick. Här ser ni det organiska mönstret som blir då när man använder en lödkolv och stencil och OH-papper. Då blir det där levande liksom. Det är väldigt lik som en gädda ser ut ungefär. Testa de här grejerna. Det är för jäkla roligt att leka med dem. Och resultatet blir fantastiskt. Tja!